Hej, välkommen. Jag tar utställning. Ska ha en Happy Meal. Ja, vill ha kisbröden. Ja. Mjölk och dricka. Jävla generös ölsorgsprocent. Tack så mycket. Där bor Zack. Och han fyller år idag, dagen efter Valborg. Och han ska få en överraskning. Vad ska han få, Pontus? Ett Happy Meal rätt in i rummet. Rätt in i rummet. Hur ska vi leverera det då? Med drönaren? Vi levererar med drönaren. Så då hänger ju alltså Happy Mealet i en fiskelina. Ja, ni kan se hur vi gjorde det typ här. Och sen så kommer vi flyga och så kommer drönaren bara åka rätt in. Fast vi måste ringa Zack så att han öppnar fönstret. Ja, annars blir det jobbigt. Så det går lite lättare liksom. Och sen tar han här på milet och så får han en bra födelse då. Det är jättebra. Ska vi köra på det? Det kör vi på. Japp. Ready for take. Det här är då alltså något som... Kolla nu, kolla nu. Ja, men här. Ja, men det kommer där. Kolla, kolla. Ja, men titta. Ska jag ringa han? Ska jag ringa han nu? Nej, kolla. Ja. Ja. Okej, vänta. Hej du. Ben i nya tag. Nej. Vi tar. Nej. Nej, det var inget. Det var inget. Vi hörs sen. Nej. Ja, han blir utan mat idag. Amen. Men du, nej men du, för fasen. Här. Den är ju sönder ju, vi får hitta något annat. Ja, ja. Ja, alltså det gick ju inte som planerat då, va? Fick du med fallet? Maten är ju cool, men vadå? Lugna och fina nu här. Hallå. Alltså här, skit i det här. Och bind fast den här. Ostbågaren. Här, kom nu. Ja, nu kör vi. Det är helt rätt. Men du! Jag funderar på hur fan jag ska knyta det. Det är ett jävla fint. Ja, men... Nej, jag ger upp. Alltså, helt ärligt nu. Om vi bara lägger den här. Jag kolla. Flyg skiten nu. Okej. Tagning 2. Utan paket denna gången. Ner med kameran. Du. Nu gör vi ett nytt försök, ja. Jag ska klä av dig. Ja, är du med? Vad är det här utan? Är du med? Nej, är du med nu? Jag frågar, filmar hon nu? Ja, filmar hon. Ja, men då ska du klä av dig tröja och byxor. Ska jag klä av mig? Fan, jag kan inte klä av mig. Jo, tröja och byxor får du fan ta av dig. Kan jag ha er på högtalarna? Ja, det kan du ha. Ja. Ta av dig tröja och byxor, för det är viktigt. Ja, de är av då. Ja, men du, och så går du ta en sax. Närmsta sax du hittar. Skynda nu. Och så skyndar du dig. Ja. Ja, och så går du till ditt rum. Ja. Och så går du och öppnar fönstret. Ja.
Ja, nej. Ja, ja. Ska du öppna fönstret snart eller? Alltså, vad fan? Ja. Nej, nej! Hallå? Ja, nu kommer den. Alltså Pontus får... Vi får ta stopp. Ja, den är där. Den är bakom dig. Den är bakom dig. Den är där. Såja, såja. Nej! Gick du då? Jag når inte det. Ska jag äta den också? Tack så mycket. Varsågod. Vi hör sen. Jag ser nog tror att det bästa är i mitt liv. Hallå, hallå. Shit, det var fan vad kul. Fan, det var roligt. Nej, nu kan du komma med ut så kan vi skratta lite. Jag kan på mig. Ja, ta med dig Linnea ut. Hej. Ja, det är bra. Hej. Hej.